Hej bloggen! Titta vad långt bort jag är. Och nu är jag nära. Där kanske det är, jag vet inte vad det är. Här sitter vi på kontoret idag och där har vi Noah. Tjena! Hello! Och Hanna. Det är ganska mycket stressigt och mycket att göra idag känner jag. Det har gått i extremt ett jättelänge. Vad gör du Hanna till exempel? Jag kollar mycket med 314 just nu i Kungälv. Eller mycket med Kungälv. Det är mycket med Kungälv. Ja, det är mycket med Kungälv. Men vi har fått ett bönesvar. Det har ju varit jättesvårt att hitta en ledare som kan ta 13-14-åringarna. Och vi har försökt länge. Vi hade en och så kunde han tyvärr inte, så han fick hoppa av. Och nu igår fick vi ett napp. Jättekul. Så det känns bra. Ja, så håller på att informera honom idag. Noah, vad gör du? Klipper. Du klipper? Ja. Ja, du klipper dig. Nej, jag klipper. Det ska jag faktiskt nog på torsdag. Hoppsan, hoppsan. Men nej, jag har klippt morgonstar och sen så håller jag på med en story. Vilken story blir det? Det är en story om Elia och Baals profeterna. Berättade Hanna i Kungälv för ett tag sedan. Mm. Så är det. Det blir bra. Kommer snart. Noah är helt sugen på att komma ihåg vad vi har gjort. För att... om jag berättar en story på ett barnmöte, så när vi åker hem, vilken var det jag berättade, jag kan glömma bort. Men Noah, han kan veta vad jag berättade för, eller vad han berättade för 2,5 år sedan när vi var i Ucklum. Men, säger Hanna. Idag hade vi då ett levande bevis på att Noah glömde en story. Just det, han hade fel. Vem hade rätt? Efter. Hanna hade rätt. Och jag var tvungen att gå in och med lite faktakunskap så att jag fick ha lite rätt också. Men det var Hanna hade mest rätt faktiskt. Faktum är att de historierna går ihop lite grann. Ja. Snuddar mot. Eller så var det. Så, men Hanna hade faktiskt rätt. Vi andra hade fel. Det var bara så. Ja. I alla fall, det är fikadags och mycket att göra. Och det är bra. Det kom, och vi ser fram emot kungarna. Det kommer bli jättebra. Vi ska lasta och så på måndag. Varför då? Det är tisdag. Ja. Måndag lastar vi och sen åker vi hit måndag och så gör det till söndag middag. Det blir jättebra. Har ni någonting ni vill tillägga här inne i vloggen? Mer än att fika snart slut och jag ska sätta mig i datorn igen. Ja. Kaffe. Bra. Ja, men det är bra. Men då avslutar vi här. Ha det bra. Hej då bloggen.